I senaste avsnittet. Men där det öppet så... Och lämnar du dröjt, eller? Ja, så. Åh fan, det flög en helikopter. Jaha, och vem är du? God dag, Emil. Jag är professor Elsa Einstein. Det första momentet som måste genomföras är självklart att markera vägen hit så att potentiella kandidater till vårt forskningscenter åtminstone hittar hit. Eftersom den gömda dinosauriens dal befinner sig... Och så fortsätter det. Eftersom den gömda dinosauriens dal befinner sig på en teknologisk nivå jämförbar med stenåldern så är det synnerligen lämpligt att vi anpassar våra metoder därifrån. Förstår du, Brigitta? Inte. Nåväl, låt mig förklara för dem för en stenåldersmänniska. Ta facklorna, gå mot hissen, sätt facklorna i fackelhållaren, tänd facklorna med tändare. Förlåt om jag var brysk, Brigitta. Den här kylan, det är kylan som får mig i balans. Det är så, iväg med dig nu. Okej. Så vi ska tända lite fucklor. Ja. Ja, och det var ju typ som vi trodde. Ja, det var det ju. Exakt. Då har vi satt den där. Ja, jag ska tända den också. Så, fackla tänd. Ja, då är det bara att köra igenom hela vägen. Ja. Gud, vad fint det blir här nu. Äntligen började det se ut, började komma lite saker. Det var ju så tomt här i början. Ja, det var ju det. Helt öde. Oj, jag försökte sätta upp ett par byxor. Ja, vad bra. Det funkar väl lika bra det. Om du frågar mig. Jag når inte den. Jävla staket i vägen. Facklat är han. Hur mörkt det var här i natt. Alltså när man inte hade facklor. Men vi var aldrig inne. Nej, vi var inte. Det var säkert ascoolt. Ja. Så det var bara två kvar. Mm. Härligt. Det här blir ett dagligt uppdrag sen, fast då byter man bara ut 4 stycken. Mhm. Ja, vad kul. Så, då var jag klar. Jag har en kvar, jag. Ja, jag väntar. Alla kan inte vara lika snabba som du. Nej. Jag börjar springa tillbaka för jag är så ja, just det. Ni kommer nog i kapp. Ja. Jag rider med en hand med vänster hand. Det går sådär. Oj, så försöker jag styra med allt också. Det... Nu får du lägga upp en bild på Emlans brända tandkrämshand också. Ja, jag får göra det. Alltså, jag har aldrig varit med om något liknande. Men du är ju skitkänslig också. Jag har ju bränt ansiktet, men så röd blev inte jag. Nej, men jag har bränt handen förut, unge, men inte så här. Nej. Det är så sjukt alltså. Bra! Är belyst. Väg hit var det absolut mest grundläggande steget i min plan. Nu fortsätter vi. Låt mig berätta hur det ligger till, Brigitta. Så att du förstår vår prekära situation. Vi är långt ifrån AAEs huvudkontor och kan inte räkna med någon ekonomisk stöd den närmaste tiden. Enbart att fylla i de mest nödvändiga blanketterna kommer ta åtminstone 3 månader innan ansökan har behandlats och pengarna utbetalats. Talar vi om en minimiperiod på 2,5 år minst. Vi har inte tid att vänta på det som du säkert förstår. Vad vi ska göra? Jo, du, Brigitta. Det var självklart. Vi ska... Aha! Nu har jag det. Det rationella och logiska gör att hyra ut mark i lägret till försäljare av krimskrams samt att locka hit turister som vill ta del av våra upptäckter, etc, etc. En enkel slutledning att göra. Tycker du inte, Brigitta? Du förstår vad nästa steg är, va? Inte. Tänk logiskt nu. Det är ju ganska självklart. Okej, jag ska förklara. Vi väntar ju bara på att brevet ska komma. Vilket brev, frågar du? Brevet från alla försäljare som vill sälja krimskrams här förstås. Det är så. Iväg med det nu. Se om det kommer något brev i brevlådan. Okej. Har vi fått något brev? Nu är frågan. Leta. Brevlådan är tom. Oj, vilken chock. Ja, vilken chock. Inga postförsändelser eller brevlådan? Mycket ologiskt. Enligt mina beräkningar så var sannolikheten för ett brev har anlänt hit närmare 100%. Då har du jävligt fel. Väldigt fel. Men så fungerar det sannolikhetsläran. Man ska aldrig vara säker. Det är ju själva poängen. Nåväl, du har ju mycket arbete att utföra här hur som helst. Det är bara att hugga i med underhållet av lägret tills brevet kommer. Tyvärr hinner jag inte hjälpa dig med det. Jag måste gå igenom mina beräkningar för att kunna ge dem en mycket exakt prognos om när nästa post kommer. Mycket besynnerligt det här. Jaha. Ska vi klicka och se vad han säger när man tar det?
Ja, det var dagliga också. Vinna på lotto 200 gånger i rad. Ja. Ja, det var ju typ samma som hon sa innan. Jag ska säga vad Nick säger. Vi har fått upp en mätare här också. Är det när man gör de här dagliga som det fylls på? Ja, precis. Exakt. Ja. Vi måste hinna ta svar på proverna. Spännande. Under tiden kan man kanske passa på att vila och äta lite. Det har ju varit en händelserik dag. Jag börjar bli så trött och lite hungrig. Även en utforskare av högsta rang kan bli utslagen av både sömn och matbrist. Imorgon får vi säkert svar och då fortsätter vi med att utforska området. Nu lite välförtjänt vila och mat. Men då var det ett hemligt uppdrag. Ja. Medan vi redde det så kommer jag pausa inspelningen här. Ja, jag tänkte det. Det tar sån tid och jag har inte hunnit redigera det vi filmade igår heller. Så att, hade ju typ bara 200 gig kvar. Jag är säkert bara 50 gig kvar. Så då har vi kommit till den hemliga platsen, hemliga uppdraget och... Det är jättemycket. Nej, nu står Emily i vägen som har sagt. Vad är det där? En avatar! Ja, precis. Eller en smurf. En smurf. Hon är jätteläskig. Ja. Usch. Oj, alltså, nu händer någonting. Jag försöker backa mina red framåt istället på henne. Jag tror hästen gillar. Men jag tar det här då. Den här personen är så frusen att hon inte ens kan prata. Bäst att du tar med henne tillbaka till Nicks läge. Okej. Det var kul. Ja. Alltså. Gärna hela vägen tillbaka till. Alltså. Hur ligger hon? Helt frusen. Jag håller på att klanka. Ja. Bästa ispinnen här ju. Om man springer bredvid varandra så ser det bättre ut. För då ligger hon så här båda hästarna. Ja. Ja, men kolla. Ja, det är ju den bron som Emily letat efter. Ja. Vadå? Va? Oh! Vi måste rida hit sen då. Ja, men nu... Ja, den har inte jag sett. Nu hamnade jag på den. Nej, men lägg av. Rid ner därifrån. Okej. Oh, fuck. Okej. Okay. Ah! Du rida, får inte jag rida. Nej. Jag fastnade. Nej, jag sitter fasta. Kom igen. Gud, vad fin den är. Den är jättefin. Jag vill rida över där. Vad är det på andra sidan? Jag vill ta min headbild där. Vad ska vi nu då? Jag har tappat bort Emily. Men man ska liksom rida under bron. Jag har under bron. Ja. Nej. Jo, ja, jag är under bron. Ja. Jag följer Nemo. Nej, okej, jag följer Nemo. Jag kommer fel. Jag är på vägen. Ja, men då är det. Är det på vägen? Ja, men det är bara att följa den gula. Man är bara under... Men gud, kolla det där då. Det där kan man också gå på. Nej, nu missade jag. Nu har jag redan under bron. Men det var här där igår som jag typ tittade upp och såg bron. Och sen typ blev det en sån här nätverksfel. Ja, nej. Tråkigt. Mm. Alltså, men kommer du på vägen snart, eller vad gör ni? Ja, jag rider ner. Ja då. Jag får ta det lugnt sätt att rida in med hennes hudveteträ. Det gick. Aj! Jag ångrade mig om att jag hittade här. För fan, det här är ju helt värdelöst. Nu är jag ute på vägen. Men alltså, vad coola grejer man hittar. Men nej, nu kommer jag tillbaka till bron. Men ska jag rida under bron? Under bron, ja. Var det där vi kommer ifrån? Nej. Jag tror inte det, men vi är ute på vägen nu i alla fall. Så nu hittar vi tillbaka till Nick. Typ en liten genväg. Åh, Nalle är här. Han vill också vara med. Ja. Undrar vad de här platserna heter på engelska. Ja, det hade varit intressant. Men jag tycker inte att de passar på Sverige. Alltså, vissa är så jättekonstiga. Bara, jag tittar på att den här heter The Frozen Road. Ja. Söker man på Wally of the Dinor så ska det finnas någon som har slängt upp olika delar när hon gör uppdrag och sånt. Den engelska personen. Jag tittade lite, eller jag tittade inte, men jag såg den när jag sökte runt lite på YouTube. Vart är du? Jag Jag vet inte, jag har ridit vilse här nu. Du fortsätter på vägen eller vadå? Ja, det är... Men det är ju bara följa vägen. Ja, det är jag tänkte väl typ så här vänta på Nemo. Men okay. Jaha! Nu nej, ser jag någon. Ja, men det är mig, du ser. Ja, jag men kan stanna. Nej, men det är okej, jag är så jävla segen. Jag hinner komma fram innan ni har läst klart. Åh, en musklats. Andas hon ens någonting? Nej, men hon är död. Det är en veterinär, ser man ju. Hon är en tarosa, så om du kysser henne kanske hon vaknar. Ja, kanske, jag får testa. Precis. Alltså, ja, jag vet inte vilken fjording jag vill ha. Alltså, det känns som att alla kommer vilja ha den gråa. Ja. Jag ska inte ha. Nej, jag har inte sagt det. Jag sa det från början när jag hade fjordingen. Jag ska ha musklack om det kommer. Mytfina. Jag ska inte ha någon. Jag tror att många kommer vilja ha någon gång tans. Men han sa att han aldrig ska köpa mig, så jag fått honom att köpa en pony. Nordsvensk. Alltså... Ah, Kim, du körde. Ja, men nu är det allvar. Nu kommer jag inte köpa någon mer.
Jo, men en fjording, klart du ska ha en fjording. Nej, jag kommer ju bara skicka iväg den till hösten. Nej, klart du ska ha en fjording. Men du behöver en fjording här inne. Eller i och för nordsvensk, men ändå. Man måste ha, han har ju en av varje typ, liksom. Ja. Han har en tinte, han har faktiskt ingen friter. Och en nordsvensk fick du med lite magi. Ja, men magi fick du. Du kanske får en fjording också. Ja, men magi. Kanske. Men vad fan, jag följde efter någon jävla tjej och så är det nog fel. Bra jobbat. Men det här känns ju liksom lite som huvudvägen som man typ kommer överallt på. Ja. Tiffany. Tiffany. Oh shit. Nu kommer den här episka musiken. Åh, den är så bra. Man känner sig som en gud när man rider. Ja, verkligen. Man känner sig så jävla cool. Ja, okej. Okay. Jag slänger ner den i den varma grytan. I den varma grytan, hur gör man det? Jag vet inte vad jag gör med henne. Jo, jag tror... Nej, hon la henne på bänken. Ja, precis. Alltså, hon är ju verkligen... shit, där kylskåpet är löst jätterött. Det är professorn vi ska snacka med. Och ja... Är man på? Veterinär. Äsch. Jag kommer inte på vad det hette. Som sagt, biologi är inte något av mina större intressen. Om jag känner henne, frågade Birgitta. Nej, det kan jag inte säga. Men hon var också passagerare i helikopter som kraschade. Vi hade ingenting att prata om, så jag har förståeligt nog inte tänkt på henne. Ja, nu ska hon bara ligga här. Ligga och tida. Men hon är inte kvar. Nej, var hon vägen? Ja. Jo, hon ligger visst kvar. Jo, hon ligger här. Hon har typ trillat. Det står en röst där, ska inte göra. Vad sjukt det ser ut. Ja. Hon ligger liksom i ett spik rakt så här. Ja, men jag tror hon liksom har frysit till is, så att nu måste de tina upp henne. Och sen får de typ kalla hit häxan Pia eller Idris som får... Ja, men ligger hon rätt över bänken för er? Nej, hon ligger med fötterna i marken och... Ja, han var sjukt. Som en pinne typ. Ja. Ja, men då var vi klara då. Ja, hur lång tid tar det att göra de här dagliga då? Alltså det är ju att ni ska fylla på facklarna. Ja. Och sen är det att ni ska... Men gud, vilket är det andra? Ni ska tända elden här vid den här. Ja, men ska vi göra dem lite snabbt då? Ja, men det går ganska fort. Jag har ju redan tagit uppdraget. Ja, men jag kan läsa som en berättarröst här då. Brigitta, hur förklarar du det här? En väsentlig del av det facklor du satte upp har brunnit upp. Hur ska de potentiella forskare som möjligtvis vill assistera oss vid vår, med största sannolikhet, mycket viktig forskning här, hitta hit nu? Förlåt om jag brusade upp. Det är inte ditt fel. Jag är bara inte van vid att jobba med sådant här antik teknologi. Tänk om vi hade haft något mer modernt som det portabla kärnkraftverket jag uppfann förra vintern. Det kunde ju ha drivit till exempel ett självlysande rullband. Åh, tänk om jag bara hade tillgång till laboratoriet på mitt kära universitet. Men, nu ska vi inte stå här och drömma. Brigitta, du vet vad som behöver göras. Tror jag åtminstone. Här i varje fall, facklor att ersätta det utbrunna exemplar med och en tändare. Tände vi dem så jävla dåligt? Ja, vi gjorde tydligen det. Brasan har slocknat så kallt. Lägg kvista på brasan. Fort, Brigitta. Skynda dig. Tända och tänd brasan. Sweet. Ja, men det är bara lite en massa kvista här. Nej, för de har du i ryggsäcken. Jaha, kvistarna har jag redan i ryggsäcken. Eller tror du? Ja, det hade jag. Kvistarna hade jag. Grena nedlagd. Och så kan jag tända. Eller? Ja, just det. Jag fick inte sitta på hästen. Nej. Ja, men då så. Upsa. Jag passar din häst här så länge då. Ja, gör det. Jag är inget dumt. Jag ser det. Aldrig göra. Så då. Och så var det ju fucklorna också. Skulle de tändas igen eller bytas ut? För de brinner ju fortfarande. Alltså det är inte alla. Nej, inte alla. Det är bara några stycken. Och då kan du sitta i sadeln. Ja, vad skönt. Mm. Jag frusar. Men det kunde man innan med. Ja, det kanske man kunde. Ja, det kanske man kunde. Ja, det kanske man kunde. Så då. 1 av 4. Jaha, nej. Man kunde inte sitta i sadeln och tända här tydligen. Jo. Jo, men det tror jag man kunde. För att jag men den sa det till mig nu.
Ja, men inte där vid brasarna, men de här facklorna går väl tända? Nej, men du kan inte sitta i sadeln när jag använder tändare. Ja, men konstigt. Jag gör ju det. Ja, men jag gjorde ju det förr. Använder du inte fel tändare då? Du kanske har två? Ja, det här. Man får ju ett. Så, nu har jag bara en kvar. Där, ja, mycket bättre. Så då? Vad fan är det för ljus som flyger i luften? Vart? Så, om du står här, eller vart är du? Jag tror jag ser dig. Där är du. Om du kollar rätt upp i himlen så här, åt höger liksom. Åt höger? Där är höger. Ja, där ser jag. Men det kan nog vara från hissen, tror jag. Ja, det är den som är där. Ja, för jag såg ju de lysen också. Det var ju typ igår när jag sa, vad är det där för UFO i luften? Ja, men det ser ut som ett UFO. Ja. Ja. Det hade en vetenskaplig förklaring. Ja. Är du klar, Emelie? Jajamän. Då räddade du tillbaka och lämnade in de här dagliga uppdragen och sen fortsätter vi imorgon igen. Ja. Du måste göra jättemycket avsnitt nu. Ja, eller jag gör ju avsnittet lite längre än vad jag gjort innan. Nu gör jag det med mer än 20 minuter nu. Så Okay. Det vi filmade igår blev typ, eller har jag räknat ut, kommer bli typ 4 avsnitt. Oh, det är nice. Dag, nu har vi filmat typ en timme så det här lär väl bli typ 2 avsnitt. Mm. Bra, Brigitta. Nu finns det en chans om en mikroskopisk att någon forskarkandidat hittar vägen hit. Oh, det fylldes på här. Ha, ljuvligt värme. Härligt! Okej, så när vi har fyllt på hela den här mätan så kommer vi få ett brev. Ett brev till slut. Ja, ett brev. Ja, det blir spännande. Men då hörs vi imorgon igen. Ja, hej! Hej! Hej då!